grundaren av Waldorfpedagogiken. Av Hildur och Hartvig. Skulle inte Rudolf komma snart? Han kommer ju inte. Emil, jag är här nu. Ursäkta att jag är lite sen. Men varför är du sen då? Ja, jag letar lokaler. Jag ska starta en skola, tänkte jag. Här inne i den här gamla cigarettfabriken finns det jättebra lokaler. Där inne kan du starta din skola. Om du säger det så, vi kan testa. Vi kollar in lokalerna. Det låter som en bra idé. Ja, här inne är då lokalerna. Det här är kanske för lågstadiet. Ettan, tvåan, trean, något sånt där här inne. Ja, det ser välbehållen ut och ja, fint skick. Ja, visst är det. Hej, vem är ni? Hej. Hej. Ja, stackars er barn. Som inte går i skolan. Här inne kan ni få gå i skolan. Vill du upp? Ja, det ska. Du kan gå upp, ja. Ni måste gå i skolan. Här inne kan ni få gå i skolan. I det här rummet. Vill ni gå i skolan? Ja! Ja, det vill vi. Det blir ju bra det här, eller hur? Ja, det skulle jag säga, Emil. Bra jobbat. Tack för lokalerna. Ja, ingen orsak. Ja. Återigen, tack.